Ja, jag tänkte göra en lite rolig video. Det här är information om vad vi är bra på i Sverige, eller till och med bäst på. Så det är lite rolig information. Så, vad är vi bäst i världen på? Ja, först har vi äta godis. Vi är bäst i världen på att äta godis. Vi äter mest godis i världen. 15 kilo per, ja, egentligen 15 kilo per person per år. Så, nu blir det rätt. 15 kilo per person per år. 15 kilo per år för varje person. Det är mycket godis. Mer. Ja, vi är etta i världen på öar. I Sverige finns det flest öar i världen. Och då tänker ni, Sverige? Sverige har två öar, Gotland och Öland. Ja, men om man tittar på Sveriges kust så finns det det är många småöar. Bara runt Stockholm så finns, jag tror det är flera tusen öar. Och sen alla sjöar som finns i landet har också öar. Så totalt 270 000 öar. Det är mest i världen. Mer som vi är nummer ett på. Och det är internetanvändare. Alltså människor som använder internet. Där är vi nummer ett. Och vi är alltså, ja, 96% av befolkningen använder internet och har internet hemma. Så till och med jag som bor i skogen i norra Sverige har bredband hemma. Ja, vad har jag? 100 megabit. Så, där är vi nummer ett. Kaffe. I Sverige älskar vi kaffe. Men vi dricker inte mest kaffe. Det gör man i Finland. Men vi är tvåa. 3,2 koppar kaffe per dag dricker vi i Sverige. Så vi är tvåa i världen. Men etta i Europa. Ja. Där är vi på minst antal rökare, 6,4%. Så det är minst antal rökare i Europa. Men vi har ju något annat istället. Vi använder ju snus i Sverige. Så många i Sverige snusar istället för att röka. Men jag ska säga, snus är bättre. Snus är bättre för hälsan än rökning. Så att jag ser det som positivt. Det är positivt. Mer. Ja, vi har lite information här. Så, Sverige har till exempel
världens äldsta riksbank. Alltså Sverige startade världens första riksbank eller centralbank. Mm. Det är inte dåligt. 1668. Och världens första tryckfrihetslag. Alltså att tidningar får skriva vad de vill. Och den är från 1766. Men Sverige var också först i världen att förbjuda barnaga. Och då tänker ni, vad är barnaga? Ja, det är att man får slå barn. Barnaga är att man slår barn. Galet. Så, vi var först i världen med att förbjuda att man får slå barn. Och här kommer det galna. 1979. Så, man fick slå barn i Sverige fram till 1979. Och vi var först i världen. Det är galet. Mer. Nobelpris. Vi är inte nummer ett på Nobelpris. Men vi är femma. Och då tänker jag, ja men det är ganska bra. För ja, nummer ett är ju förstås USA. De har absolut flest Nobelpris. Och sen har vi Storbritannien, Tyskland, Frankrike och Sverige som femma. Men då ska vi komma ihåg att Nobelpriset är från Sverige. Det hjälper lite grann. Mm. Sen, högst skatter i världen. Det har vi inte. Ni trodde att vi hade högst skatter i världen, men det har vi inte. Vi är på sjätte plats när det gäller högst skatter. Vi är sexa. Efter Danmark, Frankrike, Österrike, Italien, Finland och sen kommer Sverige. Så det är fem länder som har högre skatter än vi. Yes. Sen kommer en information som förvånade mig väldigt mycket. Men när vi pratar om flest miljardärer per invånare. Flest miljardärer per invånare. Då är Sverige sexa. Men jag skulle säga att egentligen är Sverige etta. Därför att länderna som ligger före Sverige, det är egentligen ja, länder som har väldigt låga skatter. Det man kallar skatteparadis. Så det är Monaco, St. Kitts and Nevis. En ö i Västindien. Liechtenstein, Guernsey, Hongkong och sen Sverige. Så Sverige är nummer ett bland länder som inte är skatteparadis. Då har vi flest miljardärer per invånare. I Sverige. Det är inte klokt. Men vi har väldigt många framgångsrika företag, så att ja, det kanske är logiskt. Så, det är lite rolig information bara. Och jag ska säga att en del av den här informationen kan vara
gammal. Det kan vara lite gammal information. Så att det är inte säkert att allt det här stämmer idag. Men det är mest rolig information. Så, titta gärna. Och ja, jag tackar för mig. Vi ses.